Innan jag börjar officiellt, låt mig bara säga att det känns som ett stort privilegium att vara här idag i Umeå efter många månader och ett och ett halvt år av isolation när man inte kunde träffa någon. Så det är jättefint att vara här. Där jag hatar att säga detta, det är första gången jag är i Umeå, trots att jag har nu 38 års nära relation genom giftermål och annat med Sverige. Men jag är jätteglad att jag är här. Och att vädret är så fint, det regnar i Göteborg idag, så det är fint att vara här. Jag vill också säga att jag tackar att yrkesteologerna är inbjudna till kyrkliga sammanhang. Det är en ömsesidig relation, och precis som du sa, Lena, vi teologer lever ju också av den relationen. Det är inte den enda relation vi har, men det är kanske den viktigaste. Därför är jag dubbelt glad att få vara här idag. Ingen människa kan hoppas bara för sig själv. Jag vill i tre steg diskutera denna tes. Först vill jag säga någonting om vad innebär att hoppas idag. För det andra, vad är vårt hopp näring? Och det tredje, hur kan vi i Kristi efterföljelse göra någonting gemensamt med vårt hopp? En vanlig blandning är att vi tror att vad jag hoppas på i min innerst inne, att vädret är bra när jag kommer första gången till Umeå, eller att barnen kommer att hitta bra partner, bra jobb, vad vet jag. Det är alla de olika förhoppningar som vi alla människor har och som vi kan ha bara för oss själva också. Men hopp att ingå i en relationssammanhang som binder ihop oss med alla de som har varit före oss, som är i liv med oss även på andra kontinenter, och de som är inte även födda som kommer att vara. Vi har en relation till alla dem. Så när vi talar om hoppet talar vi om någonting som vi har gemensamt. En relation som vi har med alla de människor som finns, funnits och kommer att finnas. Men också med Gud och med Guds stora skapelse- och försoningsprojekt. Men också med Guds skapelse, med djur och plantor, med hela klimatfrågan som har aktualiserat detta på nytt för oss. Men också i relation till oss själva, som är kanske den svåraste, åtminstone för vår generation idag, av alla de här fyra ömsesidigt beroende relationer, det nätverk av relationer. Så när jag säger jag hoppas att allt blir bra, då ingår jag i mitt hopp alla och allt som jag precis försökte antyda. Och då är det någonting annat från mina små, klena förhoppningar. Det är också någonting annat att vara optimist. Jag är optimist, det är ingenting fel med det. Men optimism betyder att vi har en tillit att systemet som vi känner rullar vidare som vi förväntar oss. Igår hann jag i sista ögonblick till planet när jag bytte i Stockholm från Göteborg kommande till Umeå. Så optimism var bra, men väskan kom inte med, så halva optimism. Så optimism är ingenting fel, men det är inte samma sak som hopp. Jag kan hoppas utöver optimism att det som jag inte även förstår i sitt stora sammanhang blir bra till slut. Och då är det viktigt, trots den gängse svenska språkbruk idag, att vi talar om människor som person och inte om människor som individ. Som man gör nu. Individer kan man räkna. Personer kan man relatera till. Jag tycker det är fasansfullt, obekvämt och felaktigt att reducera människan till individer. Men när vi talar om personer, och bara personer kan hoppas. Individer kan ha förhoppningar, men personer kan hoppas, för de ingår i relationssammanhang. Och då blir det frågan om vilken framtid hoppas vi på gemensamt. I pandemins tecken har vi lärt oss att det är absurt att hoppas bara att jag inte drabbas av viruset. Och så länge vi är alla vaccinerade i Sverige eller i Tyskland eller Norge, vad som helst, men inte de i Afrika och i Asien och andra kontinenter, kan vi inte realistiskt hoppas att det blir bra för allt och alla. Och inte för mig själv heller. Som jag redan nämnde, klimatfrågan också poängterar mycket hårt för oss att när vi hoppas att allt blir bra är vi gemensamt involverade i detta hopp.
Och jag kan inte hoppas att det blir bra för mig 100 kilometer norrut om Saarland från jag kommer, som ni har sett på tvn, har många byar och städer förstörts genom klimatförändringens vattenflöde. Men vad ger näring till detta hopp att allt och alla har det bra i framtiden? Att vi kan förvänta oss en framtid gemensam i vilken också jag har det bra med alla och allt. Och då kommer vi till en teologisk problemhorisont. För 2000 år har de flesta kristna trott på tron. Att när tron är i ordning är allt annat i ordning. Och detta betvivlar jag att så är riktigt. Jag tycker att de tre så kallade teologiska dygderna, alltså tro, hopp och kärlek, borde omorganiseras till kärlek, hopp och tron. Och huvudinspirationskällan för hopp är inte tron, som jag har lärt mig i skolan och på studium. Det är kärlek. För i kärlekens horisont lär vi oss att hantera det som är annorlunda. Det som inte kan reduceras till optimistiska regelverk och system rullar på. Kärlek har alltid att göra med det som är annorlunda, som vi erfar som annorlunda och därför kan inte kontrolleras. Kärlek kan inte kontrolleras genom tron. Trots att Thomas av Aquino och Martin Luther och många andra sedan dess har sagt så. Jag vill påstå att kärlek ska kontrollera tron och inte tron kärlek. Och då blir det också viktigt var hopp befinner sig. Är hopp en funktion av tron? Av ett trosystem, en kateches, må det vara det katolska katechese eller det rysk-ortodoxa eller rumänsk-ortodoxa eller confessio augustana? Spelar ingen roll. Alla våra försök att normera, sammanfatta tron, hur ens viktiga de är, och jag är inte mot dem. Men de ska kontrolleras av de verkliga relationsmöten med Gud, med varandra, med Guds kapels- och försoningsprojekt och med oss själva. Så jag tror det är en avgörande fråga för kyrkans framtid, inte bara för teologins framtid, var vi börjar. Börjar vi med tron eller börjar vi med kärlek? Om vi börjar med kärlek, jag har sagt, vi kan fortfarande vara optimistiska. Men då måste vi räkna med att vi upplever, att vi erfar någonting som annorlunda. Även som radikalt annorlunda som Gud. Vi kan lära oss av våra muslimska syster och bröder att vilken ord än vi använder för Gud så är det till sist fel. Utom kanske ordet som i första Johannesbrev att Gud är kärlek. Det betyder att Gud är inte bara annorlunda men vill också bli bemött som annorlunda och samtidigt respektera oss människor som annorlunda. Om vi låter kärleken inspirera hoppet, då har vi möjlighet att lära oss varje dag på nytt någonting om det som är annorlunda, inklusive om oss själva. Och då blir det kyrkliga livet som jag kommer snart in på i mer detalj också annorlunda. Och inte bara någonting som rullar på grund av, vi har sagt i Confessio Augustana eller vad som helst, hur det ska rulla på, vilken systemkaraktär det ska ha. Så är vi beredda att hoppas på det som kärleken inspirerat, då får vi ju en ny knista i vårt liv, en ny spänning, att vi kan varje dag börja på nytt. Låt mig då komma till min tredje del. Vad betyder ett hopp som inspireras av kärlek för Kristi efterföljelse, för vårt kyrkliga vardagsliv i efterföljelse? Vi har trott på länge att kärleken var någonting som vi äger, som i grund och botten bara vi kristna har och har att dela ut till alla andra. Detta är dumt. För om Gud är kärlek och Gud skapar världen är kärleken det som Gud ger till varje människa. Och då ser vi i varje människa som person, inte som individ, men som person ett potential
att allt kan vara annorlunda än det som vi har trott eller som vi har sett. Då kommer en spänning i vårt liv att vi vet inte när vi börjar med morgonbön hur kvällsbönen kommer att vara. Och då blir morgonbön så mycket viktigare än kvällsbön. Kvällsbön kan man då bara säga förlåt. Men på morgonbön kan man säga hjälp, hur spännande. Livet är varje dag på nytt. Och då är hopp inte någonting vi tror på. Då är hopp någonting som animerar oss att börja på morgonen i relation till Gud, till varandra, till Guds skapelse och till oss själva. Men att tala om kärlek och kärlek i efterföljelse har ju också problem. Vi har i de sista 200-300 åren romantiserat kärleken. Det blir någonting sött, någonting romantisk. Vi har övervärderat bröllopsdagen till det enda dag där verkligen kärlek finns i alla sina former. Det är på grund av desperata sätt att hela tiden försöka fånga kärleken. Den franske författaren Antoine de Saint-Exupéry sa att kärlek betyder inte att titta på varandra. Kärlek betyder att titta tillsammans i samma riktning. Och då är vi precis där kärlek och hopp kommer tillsammans. Hopp är då kärlekens framtidshorisont. Att vi förväntar oss någonting gemensamt som ska förändras. Det korta formula för detta i den kristna traditionen är att vi förväntar oss Guds kommande rike. I Fader vår ber vi ju ditt rike komma. Låt ditt rike komma. Vad menar vi med detta? Om jag någonsin har tid ska jag skriva en bok om vad alla berömda och icke berömda har sagt om vad detta innebär. Och alla har sagt någonting om detta. Från Jesus till biskoparna och påvarna och ärkebiskoparna idag. Vad menar vi? Låt ditt rike komma. Vilken slags rike talar vi om? Det är inte det romerska riket som ska nu komma i påvliga skepnader. Men det är Guds rike, Guds kärleksrike. Det är detta potential som varje människa har begåvats med ska blomstra tillsammans att vårt gemensamma hopp mynnar ut i någonting som kommer till oss, men inte om vi inte vill det. Så det är riktigt i den nya översättningen på svenska. Vi säger låt ditt rike komma. Vi tillåter också, och vi tillåter Gud att tillåta, men vi tillåter oss också att förvänta oss någonting. Jag tycker att eftersom vi har gjort hopp så mycket av en funktion av tron, att vi har tappat förväntans horisont. Vi kristna har slutat att förvänta oss någonting. Att någonting kommer att ske, inte någonting som vi behärskar. Men något som vi får ingå. Och detta kan ju bara ske om vi tar varandra på allvar. Och då finns ju massvis med hinder, inte bara klerikalismen, patriarkatet, alla möjliga exklusionsformer som förresten alla bygger på tron och inte på kärlek. Det är också intressant. Det förs krig på grund av tron, inte på grund av kärlek. Men som jag hoppas att jag kunde klargöra är hoppet som flöder ur kärleken. Någonting annat än hopp som flöder ur trosövertygelserna. Så som en tysk lärare en gång sa det till mig. Låt oss sluta tro på tron. Låt oss sluta tro på hopp. Låt oss sluta tro på kärlek. Och låt oss hoppas, låt oss älskas och låt oss tro i den i det sammanhang som uppstår då. Det är intressant att Guds kärleksrike handlar inte bara om människor och mänskliga relationer. Det handlar också om hela skapelsen, universums evolution och framtid som vi inte kan förutse eller behärska i sista graden. Så kan vi, orkar vi leva utan facit i handen? Men i daglig förväntan att någonting nytt ska ske när vi tittar på varandra för att titta i samma riktning. Och inte bara to gaze som man säger på engelska. Och säger,
Men när vi uppmuntrar i varandra denna, jag skulle nästan säga erotiska, eller på engelska desire, eller på franska desire, denna förväntan att vår relation leder någon vart som vi har en aning, men som vi har inte det fullkomliga blicken än. Om vi skulle ha haft detta företag i Danmark, hade första frågan varit: varför har du inte börjat med synd? För allt måste börjas med synd och människans fallenhet. Fel. Detta sker när man börjar med tron som systematisk teologi, tron som dogmatik, tron som doktrinärt. Jag tycker vi får en bättre förståelse av synd mot kärlek, mot hopp, när vi ser att vi börjar med kärlek och försöker förstå vad det betyder att den kristna traditionen är den tradition som kan börja på nytt varje moment, varje dag, varje ögonblick. Och då är synd inte borta, men synd definieras eller förstås genom kärlekens horisont. Och inte genom någon slags antropologi, någon slags människosyn som tycker det är mycket trevligare och bättre att börja negativt, och kan ju allt bara kanske bli lite bättre efteråt. Men att inte börja med synd, därför tar jag detta exempel, betyder att jag börjar inte med tron när jag funderar över hopp, men med kärlek. Det betyder inte att synd är borta, men då är det klart vad synden består i. Inte att vi tror inte tillräckligt, nej, att vi älskar inte tillräckligt. Och en gång till, innan jag slutar, att älska betyder att erkänna den andra, men inte bara som i dagens recognition theory, men att förvänta oss i erkännande att den andra vandrar med mig och jag med den andra i någon framtid som vi inte kan behärska, men som vi vet blir bra. Och det är den situationen som Kristi lärjungar uppfattade, om man följer evangelierna här, efter uppståndelsen. De hade ingen makt över den uppståndne, men de kände igen honom och kände spänningen att följa honom till det som därefter vi i kort stenografisk form kallas Guds rike. Om kyrkan går den väg, tycker jag det är så spännande som helst. Och då har vi all rätt och all glädje att hoppas gemensamt och överstiga, transcendera våra klena privata förhoppningar. De kan vi ha, men de är inte viktiga i ljuset av den stora interhop-rörelsen som inte bara handlar om oss kristna, men handlar om alla människor av god vilja. Och om vi är hoppets människor, då kan vi säga till de andra: kom till oss och se hur vi hoppas på Guds rike.